Jag ska ge exempel på två stycken heltal som uppfyller den här olikheten och jag tänkte det är väl lika bra att lösa den. Så jag tar minus 2x minus 7 ska vara större eller lika med 3x minus 2. Titta vilken sida som har flest x och det är ju den där. Så jag lägger på 2x på båda sidor. Så då får jag bara minus 7 här. Det ska vara större eller lika med 5 stycken x minus 2. Jag tar och adderar 2 på båda sidor. Så då får jag minus 5 ska vara större eller lika med 5x. Sedan så dividerar jag med 5 på båda sidor. Så får jag minus 1 är större eller lika med x. Alltså x är mindre eller lika med minus 1. Så svar här då, två stycken exempel. Jag kan till exempel säga att x är lika med minus 3. X är lika med minus 4. X är lika med minus 5. Vi kan ta x är lika med minus 2. Och x är lika med minus 1. Och så sen fortsätta neråt så här. Jag kan välja vilken av de här som helst då.